tredje advent, det tredje ljuset, det är tänt. Vi närmar oss julen och vi har förberett oss i fasta, i bön och bot att ta emot Herren Jesus Kristus när han kommer till oss, när vi påminns hur han föds och blir människa. Och vi har förberett oss att ta emot honom när han kommer på den yttersta dagen. Advent är en sån fin tid då vi får bereda oss för att ta emot Gud i våra hjärtan, i våra liv, i världen. Tredje advent, den tillhör Johannes döparen. Och ibland så tänker man, vem är den främste som har levat i världen? Är det Einstein? Är det kanske Mahatma Gandhi? Är det Zlatan Ibrahimovic? Ja, vem är den störste som har levat? Vi vet faktiskt det. Om vi tror på Herren Jesus Kristus. För han har berättat vem han är. Ja, naturligtvis bortsett från honom själv då. Men han har berättat vem som är störst på denna jord. Det säger han i Matteus evangelium kapitel 11. Vers 11. Då säger han så här. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelriket är större än han. Här är det en viktig person, förstår vi. Jesus själv säger, lyssna på Johannes döparen. Vi bör spetsa våra öron, för den här söndagen är viktig. Vad är det han säger? Denna Guds profet. Texten jag läser, den handlar inte direkt om det, men indirekt. Jag kommer in på det snart. Texten för den här söndagen är också hämtad ur Matteus kapitel 11 och från vers 12. Det står så här. Sedan Johannes döparens dagar så tränger himmelriket fram. Och somliga söker rycka till sig det med våld. Ty ända sedan Johannes dagar har allt vad profeten och lagen sagt varit förutsägelser. Ja, ni må tro det eller inte, men han Johannes döparen, han är Elia som ska komma. Hör du som har öron. Vad ska jag jämföra detta släkte med? De liknar barn som sitter på torget och ropar åt andra barn. Ja, vi spelade för er men ni ville inte dansa. Vi sjöng sorgesånger men ni ville inte klaga. Johannes kom. Han varken äter eller dricker. Och då säger man, han är besatt. Människosonen kom och han äter och dricker. Och då säger man, se vilken frossare och vilken drinkare. En vän med tullindrivare och syndare. Men vishetens gärningar har gett visheten rätt. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, Johannes kom. Och vad är det Johannes säger till sitt folk? För han kom ju från öknen och gick till stranden av Jordan. Och han kom med ett budskap som gjorde att folk strömmade ner i detta område. Till denna plats vid Jordans strand där han stod. Därför han talade på ett sätt som de inte hade hört förut. Och folk sa, nej men kom till Jordan, hör vad han säger, lyssna. De här orden har kött, de är substans.
Och då står det, han säger så här. Han förkunnade, omvänd er, himmelriket är nära. Omvänd er, himmelriket är nära. Gud kommer till vår jord och han vill att vi ska närma oss honom och vara honom nära. Och då Gud kommer till vår jord, då sitter han inte och tittar på oss och tänker, ja men den här människan tänker, ja si och så, ja men då måste jag komma på det där sättet. Och den här människan tänker, ja det här är en annan typ, så då måste jag komma på det sättet. Och den tredje säger si och då måste jag komma på det sättet. Vi är så van i våran värld med andlighet att man liksom plockar liksom från ett julbord. Ja, jag gillar lax och jag gillar köttbullar och jag gillar tofu eller vad det nu kan vara på det här bordet. Då Gud kommer, så kommer han som ett svärd och han säger, himmelriket är nära, omvänd er och tro evangeliet. Det är det som det menas, de här orden som sades här, vi spelade för er men ni ville inte dansa. För Gud kom, om Gud hade kommit på ett annat sätt, ja men då hade jag tagit honom till mig och liksom, men nu jag var inte sugen på att dansa, jag vill göra något annat. Så kommer Gud liksom, här är jag och jag sorgesånger. Nej, men det är inte rätt idag. Nej, jag tar det här. Tredje advent är en uppmaning till oss. Omvänd er. Se Herren Jesus Kristus som kommer till dig. Avklä dig allt det här med finsmakeri. Ja, det här vinet var lite för beskt eller surt eller sött. Eller. Avklä dig. Allt det här, för ditt hjärta längtar efter Herren, att han ska befria dig. Herren vill finna sin boning hos dig. Han knackar på. Han knackar på ditt hjärta och han vill att du ska öppna ditt hjärtas port så att han får ge dig liv. Det här är en utmaning, för det är inte alltid efter vårat mått, våran smak han kommer. Men det här är en nåd för att han kommer till den som öppnar sitt hjärtas port. Därför så drog Johannes döparen till sig så många lyssnare med modernt språk, där han stod vid Jordans strand. För han lät folk öppna sina hjärtan och ta emot det himmelrike som är nära. För Jesus vill bo i våra hjärtan. Och när han föds nu till jul, då ska vi tänka oss vårt hjärta som en krubba. Så när han kommer till oss på juldagen eller julnatten, så lägger han sig i vårt hjärta som ett barn. Och där får han växa så han blir stor och blir vår Herre. Så att vi kan ta emot honom på den yttersta dagen. På världens yttersta dag eller på den dag då vi själva lämnar denna värld och vi överlämnas i Guds hand på gott och ont. Herre, låt mig känna dig på den dagen. För bor du i mitt hjärta då, då behöver jag inte frukta någonting. Det här är ett erbjudande som är större än någonting man kan få på denna jord. Och Johannes döparen, den främste och kvinna född som vi hörde, han ger oss detta budskap. Lyssna, lyssna. Ta emot budskapet om vår frälsare som föds snart. Bara några dagar till så får vi höra om evangeliet, vad som hände i Betlehem snart.
snart, snart. Låt oss be. Vi tackar dig, Herre himmelske Fader, för att du låter din son födas hos oss för vår frälsnings skull. Himmelriket är nära, Herre. Öppna våra hjärtan för ditt himmelrike så att vi får vara del av det. Herre, du milde, barmhärtige Herre som är nitälskande och rättvis in i minsta detalj. Men du Herre, din barmhärtighet är större än rättvisan. Därför så kan vi komma till dig och vi tänder det tredje adventsljuset inför dig. Herre, upplys vårt hjärta med ditt evangelium. Herre, vi överlåter vår dag i dina händer. I Jesu namn.